Vi är här från SCA och det här är en möjlighet för oss att ta del av vad som händer inom employer branding. Inspiration till nya idéer och nätverkande med trevliga kollegor. Med dagen ser jag fram emot att lära mig jättemycket om employer branding, och det har väl aldrig varit viktigare än nu, jakten på talangerna, så att jag hoppas lära mig jättemycket. Och lyssna på Caroline Brent som kommer från SCA som ska prata om hur vi jobbar med strategic workforce planning. Why is employer branding important? Because in the employment market of today you have to differentiate yourself. You have to be clear what you stand for, but it also has to be open, honest, transparent and very true, because you want to attract people that are going to fit your business and you want them to stay with you and deliver a good performance. And it's also about keeping the people that you have. So it's important that we tell the honest truth in the market, but we're also very consistent about that, so we drive the right human capital and the right skills and expertise into the business. Today I will talk about a journey that we made over the last, you could say, about a year to introduce our employer value proposition. Jag ska snacka om strategi och varför employer branding är viktig när det gäller att leverera på förretningsstrategi. Jag har lärt mig väldigt mycket om det nya, det som är på gång och det som händer. Spännande att se vad hur andra organisationer löser samma frågor som man själv står i. Det är olika branscher, det är offentlig sektor och det är näringsliv blandat, och det tycker jag är den bästa kontakten. Det är högt tempo. Ja, jag har lärt mig få lite nya perspektiv till vår tillvaro som är nog där att förstärka oss utifrån att jaga och locka de här stora talangerna. Nej, jag har fått mycket influenser i alla fall och många tankar skulle jag säga. Så jag har noterat i min bok här som jag ska fundera lite vidare på. Ser ni fram emot kvällen? Det här är första... Frågan vi har efteråt. Ja, precis. Men jag har hört att det ska vara väldigt bra, så absolut.